populär. Ja, nu är jag bra. Jättetrevlig, fin och folk och här. Och jättebra. Du gillar dem också, va? Ja, jättefin och allt. Vilken uppvisning. Ja, hästen och... Hästen är jättefin och han bra hästar hela tiden och nu har han bästa loppen och idag har han skarrar och han fungerar jättebra och allt och just då stora nummer och han bra lopp hela vägen. Ja, för det var lite trafikproblem på vägen. Du fick gå i tredje spår och fjärde spår. Ja, inte problem. Jag tyckte bra lopp och köra andra spår och först och han bra rycka och här och köra 700 kvar och framåt och hästen är jättefin och toppform idag. Svenskt rekord blev det. Ja, det var lite extra och fin häst och jag tyckte det här hästen och mycket mer och har växt och jättestor koppen och växte hela tiden och jättefin häst. Det är två starka bröder. Igår körde du John Pepper i Harper Hanover där ni blev tvåa. Vad tyckte du om han? Ja, båda två jättefina, lite annan typ av hästen. Och båda två jättebra kultivsen av hästen. Bra stammen och båda två Marske Hill och Redikäs och bästa stammen. Bra. Snyggt jobbat Jorma och stort grattis. Tack. Jorma Kontio är det som har vunnit. Och dessutom hästens både ägare och uppfödare, Tina, hur känns det här? Ja, nu känns det som att det norska språket har för lite ord. Ja, jag är så glad. Det här var helt fantastiskt. Ja, jag trodde efter löpet det här och det går och så går han ut och vinner idag. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är några helt otroliga hästar du har, både It's Pepper Time och High on Pepper. Ja, jag är väldigt stolt idag. Jag syns de är fantastiska och så har de det väldigt bra. Och så har vi en kusk som tar hand om dem i varje lopp och det betyder väldigt mycket för mig. Då, för det är ju väldigt hård konkurrens. Så det är bra att ha en rutinerad kusk. High on Pepper var heroisk igår och nu får It's Pepper Time vinna. Vad betyder det på en helg som den här? Ja, det är ju inte så man tänker på ska ske en gång. Så det betyder ju väldigt mycket då. Ja, det är ofattbart nästan. Det kommer att ta lång tid för jag förstår detta. Men jag har tagit det på video så då får jag se det när jag... Passa på att titta på det många gånger. Ja, tack. Stort grattis. Tack. It's Pepper Time vinner. Katja Melko tränar Jorma Kontio i Sulkin.